är jag på Galleri Smedvin idag och det är den 20 november 1999 och Brann-Johan, idag har du en ny vernissage utav Jussi Taipaleenmäki. Hur länge sedan är det du hade sist? Ja, det var 1982 och det här är då Jussis femte framträdande här i galleriet. Jaha. Berätta lite om hur han är idag tycker du? Ja, det har ju skett en väldig förändring med Jussi. Jag kommer ihåg första gången när vi träffade den här pojken, då var det ju inte alls de kaliberna och de möjligheterna. Med de stora framgångar allt han har haft så har han verkligen inte växt över sig själv. Utan det är bilderna som har växt och hans sätt att arbeta. Därför är det en ganska kul utställning, den här femte utställningen. Där vi då har gjort en tyngdpunkt på hommaget utav Wretzig. Alltså det är en grafisk serie på 20 blad. Plus att han har då vissa kallade original eller förebilder som innehåller ungefär 25 bilder. Men här du och jag nu står och filmar, typ det här, det är den sista träreliefen han har gjort här i år. Och det är nästan, ni ser det hugget och mycket uppe i färg lite varje. Hela det här rummet är liksom en början från 1982. När Jussi hade sina blå fingrar. Och de här blåa fingrarna, i och med att han har flyttat från Hyltebruk. Nu bor han ju uppe i Stockholm. I Åkersberga. Och han har också en ny hustru. Allt det här har gjort att det har förändrats mycket även i Jussis måleri. Man har en mjukare, gulare ton. De här husen från Hyltebruks nya, de har mer försvunnit och kommit in i en annan miljö och ett annat skede. Så att jag tror folk kommer här och får se en större Jussi. Och han blir större för var dag som går. Och jag kan inte mer än gratulera honom som målare. Själv är jag mycket, mycket stolt över att jag får göra den här stora utställningen. De är avundsjuka vet jag uppe i Stockholm, så att fjädrarna i bakom på mig, de står rätt ut. Och det är klart, det är väl ganska naturligt. Det var jag som började med Jussi och det är klart jag vill ju också fortsätta med. Jussi och jag är ju väldigt, väldigt goda vänner och har mycket relationer ihop med varandra i mångt och mycket, så att det känns skönt den här dagen. Och vem ska nu inviga den här utställningen? Jo, nu har vi ju fått en kvinnlig landshövding till Jönköping som heter Birgit Friggebo. Och hon har varit flera gånger tidigare utställningar och tittat, så hon sagt något tillfälle till mig. Du Brann-Johan, när du får någon utställning kan inte jag få inviga den. Jo, när det blir något som jag tycker är lämpligt och bra så ska jag höra av mig. Och då tyckte jag det här passade väldigt bra. Egentligen var Birgit upptagen, men när hon fick reda på att det var hommaget av Cornelius Wretzig, då säger hon till mig, vad trevligt det här ska bli. För min man Bo, han diggar verkligen Cornelius. Sen var jag inne hos Birgit i förra fredagen och då så gick vi igenom lite grann. Jag hade med katalogen och snackade och då visade hon runt uppe på 8:e våningen har ju sitt residens i länsstyrelsehuset. Och jag må lov att säga att det var skönt att det kom dit en fräsch och fin kvinna. För nu är de gamla möblerna utslängda. Och där hänger de här gamla stofilerna på väggarna. Där hon nu fräscha fina möbler. Hon har vacker konst och modern konst. Så jag väntar mycket utav den här landsöden vi har. Ja, vem är det nu som du har vid din vänstra sida eller din högra rättare sagt? Jo, det är min gamle, gode vän Stellan Andersson. Jag är verkligen lycklig över att han kunde komma hit. Stellan, han är ju blind sedan en tid tillbaka. Vi har upplevt mycket när han såg och vi har upplevt ändå mer sedan han faktiskt blev blind. Nu står han här med en rollator. Men se, den mannen är det inget som är omöjligt med. Jag är mycket stolt över Stellan och följt mig hela tiden och hjälpt mig. Oerhört mycket. Han skrev första utställningskatalogen här när jag hade Jussi Taipaleenmäki 1982. Han har skrivit böcker om honom. Vem var mer lämplig än Stellan att skriva den femte utställningen? Mm. Och det, allting var bestämt. Jag skulle varit nere i Ljungby en söndag klockan 14:51. Och allting var bestämt. Men då kom beskedet att Stellan får krångel med en tå. Och hamnade på sjukhuset.
Och då tänkte jag, vad i hundan ska jag nu göra? Men jag avvaktade, för jag vet att den här mannen har mer än ett liv. Och jag ringde ner till Gunn och sa, det går nog bra, och vi kunde inte störa för det var väldigt dåligt. Men en vacker dag så ringde, eller gick någon dag så ringde Gunn till mig och sa att ja, nu börjar ställan och vakna till och tuppa upp sig. Och så ringde jag, ja det vet du väl, det ska vi ordna, sa han. Och sen så var han igång och vi ringde och han skrev och han tappade bandspelaren så läkaren fick sätta ihop det. Men till slut så blev det en katalog till. Och en mycket, mycket fin, poetiskt vacker skriven, så det är den som förgyller faktiskt hela utställningen här idag. Jag är mycket tacksam att det, och jag tror att du känner det med att det är roligt att komma hit. Jo, det är det. Stellan, vem är du egentligen? Jo, jag är en gammal journalist som har varit i mitt yrke i 42 år och var från början dagspressreporter på Sveriges näst största morgontidning. Och sen har jag jobbat åt fackpress, mycket med inriktning på djur och natur och jakt och hundar. Och sen har jag gjort ett 25-tal böcker, allt ifrån fackböcker, jag har skrivit 4 romaner, jag har skrivit barnböcker, jag har skrivit gud vet allt. Så att på den vägen är jag fortfarande. Ja. Och nu bor jag nere på Östra Öland i en by där. Och är gift med en präst, det är därför jag är så ordningsam. Och välsignad. Så har jag mycket goda relationer med min förra fru som är här nu, Ulla, och min dotter Martina. Aha. Så vi har passat på att träffas här. Ja, det var trevligt. Och konsten har legat dig varmt om hjärtat. Ja, det har jag gjort, fast många har ju haft lite lustigt åt genom åren när jag har skrivit Leifs kataloger. De undrar hur en blind människa kan skriva om tavlor. Men jag brukar säga det att tavlorna behöver jag inte beskriva, utan de ska ju folk se hur de ser ut. Utan jag har ju naturligtvis mer skrivit om konstnären och omständigheterna kring. Och från första stund jag träffade just i 1982 så gick han till mitt hjärta som människa verkligen. Vi fann nog varandra på en gång och han beskrev sina tavlor och Leif beskrev tavlorna, och på det kunde jag faktiskt begripa rätt mycket av de tavlorna. Jag har känt mycket, mycket för det, och som någonting som är ganska kul, jag har en vägg hemma i min bostad där det är väl ett dussintal tavlor som hänger med mycket varierande stil och olika konstnärer. Och mitt i det så hänger ett blad av Jussi. Och det är ganska kul att notera att när folk kommer in och ställer sig och tittar över den där väggen så reagerar de alltid först på Jussis. Och det tror jag är mycket karaktäristiskt för hans konst. Jag har skrivit någonstans, tror jag, att hans bilder de kör rätt in i en som ett X2000. Och det är så på något sätt. Jag har förstått då många att ingen är oberörd av de där bilderna. Och sen är ju Cornelis min husgud verkligen, så att du lyssnar på honom. Ja, och en sån där kombination som Jussi och Cornelis då, det är ju en dröm, tror jag, för inte bara för mig utan för många människor. Ja, även för Brand-Johan. Ja, sannolikt. Ja. Och jag hör ju av alla här att det är så fint gjort och fint hängt här och så. Och det är ju också Leifs stora skicklighet att kunna ta vara på fint material. Han har känsla för det. Ja, det måste man verkligen säga. Det. Och det tycker nog alla konstnärer faktiskt. Ett enastående museum. Ja, det är det. Och jag har ju följt med det här hela tiden. Och jag har hittat Leif ibland här sittande i snickarbyxorna och sovande på golvet med skägget uppe till. Hur lång tid, Leif, har du tagit att hänga den utställningen? Du brukar ta tid på dig. Ja, det här har varit, detta ligger nog på i storleksordningen nästan, ja, över 14 dagar. Och då är det inga vanliga dagar. Jag är uppe 4:30, aldrig senare än 5. Börja här, för från 5 till 9 då är jag koncentrerad och kan vara, sen kommer telefonen, sen kommer folk och mycket, mycket annat. Men jag är inte störd av det, jag känner det som en styrka, för det ger vänskap och kamratskap och nya idéer. Och jag frågar alltid folk, men jag gör alltid själv vad jag har tänkt i alla fall. Känner du igen mig, Stellan? Andersson, han som skrev. Ja visst. Jag har till och med bott hemma hos dig en natt, kommer du ihåg det? Ja. Ska jag ventilera lite? Ja. Det var roligt att du kom hit. Ja, det var roligt. Ja, det var roligt. Ja. Det var roligt. Och nu ska du komma i tv.
Du ska komma i tv nu, hör du. 4 januari, var det väl? 4 januari. Det blir ett fint program, du. Du var som man var tåg i Svartskog här. Ja. Jag kan inte såg det. Jag skulle borsta mina tänder. Ja. Ja, det är ett helvete. Ja. Går vi dit bort med detsamma, eller? Ja, vi är... Vi öppnar 3 så ni får hänga av er lite om ni vet. Ja, det är sen här är då den mannen känner du igen. Just det, men vill du säga sen något om Jussi eller? Jag tänkte att två att Stellan Andersson är att vinna eller något. Men det är kanske dumt att röja i, det kan jag ta efter då eller? Nej, ja. Det, eller hur vill jag? Ja, nej, det, för vi pratar ju rätt mycket om Cornelis. Ja, det är bra. Det, jag har lite grann också om Jussi. Ja, men du, då men, gör vi kort och gott att jag bara hälsar dig välkommen och Bo och Jussi givetvis. Ja. Eller hur? Ja. Men sen kan ju du efteråt säga något om Jussi om du vill det. Ja, just det. Är helt nej, annars kan det lätt att jag svamlar. Ja, nej, men jag givetvis inte känner honom så är det svårt att ge något sån här riktigt personligt. Men det kan ju du göra på ett annat sätt. Jo, men jag tänkte åka hem. Hälsa, har du hälsa? Ja, det har jag. Ja, okej. Okay. Ja, just det. Jussi. Var inne i baljan på folk här. Ja, det jaha, gott folk. Jag hälsar er hjärtligt välkomna in till Galleri Smedby. Det känns i min kropp som en sten har fullit in. Mycket lättare. Jag har även nyduschat, det har jag inte gjort på 14 dagar. Så att, ja, det är en högtidsstund. Jag börjar med att hälsa landshövdingen Birgit Friggebo välkommen in. Jag är mycket stolt över att hon kom hit och vill inviga det här. Hon har tidigare varit kulturminister och annat. Jag må lov att säga, jag var inne hos landshövdingen på 8:e våningen. Och det är klart att jag vet ju att kvinnor behövs ibland. Men att det gjorde så mycket på det residenset, det trodde jag inte. För det var riktigt trevligt att komma upp där. Nu är det där gamla nedsuttna så att läderfotöljerna väck. Får ni även upp så kan ni se något vackert. Sen vill jag hälsa mannen Bo Södersten, välkommen, som diggar Cornelius väldigt mycket. Jag är också tacksam för att du sa något där. Just i Taipanemäki, kom fram och acceptera bilden. Jag vet ju att Cornelius aldrig kunde hålla tiden, men det trodde jag inte med. Men vi har förlåtit det allredan. Sen finns en absolut bara nämnet ord om. Han som sitter i rullstolen där, Stellan Andersson, har skrivit alla kataloger, även den sista här. Bim, Cornelius andra hustru är här, och många andra. Alla är hjärtligt välkomna, och jag överlämnar ordet till dig, Bim. Ja, mina damer och herrar, det är inte lätt att efterträda Brand-Johan. Väster, stark röst, glädje. Så nu återgår vi till det lite mer formella. När det brinner i lungfabriken tittar en liten gubbe ut. Jag kör i din.